bara sätta. Då är inspelningen igång där. Så Angelina, varsågod och berätta. Absolut. Jag kan berätta lite hur allting började, kan vi. Det började med att min tjejkompis Kimberly då ringde mig och frågade om hennes två killkompisar kunde sova i min lägenhet. Ja, jag tänkte inte mer på det. Jag sa, ja, men absolut. Hon sa att de hade ingenstans att sova. Och jag sa, ja, men absolut, inga problem. Hon sa, när kan de... Eller jag frågade, när hade du tänkt att de skulle komma? Och hon sa, när kan du? Jag sa, men jag kan inte nu, men jag kan senare mot eftermiddagen. Sen, ingenting mer med det. Jag ringde henne vid typ... Pratade vid 5:30 kanske. Och då sa jag att, ja, men jag kan ungefär vid... Ja, men vid 6:30. Och hon sa absolut. Och då skulle hon prata med sin kompis. Sen ringer jag när jag är på väg dit. Hon säger att ah, men han kommer vara där runt typ 6:30. Och det är då jag och Omran kommer dit. Sen därifrån, ingenting mer med det. Jag säger ju hej, för det var Douglas vi mötte upp då. Jag säger hej. Pratar inte så mycket. Vi går till lägenheten. Vi är där ungefär en halvtimme. Sen säger Douglas att det kommer en vän som ska lämna två sparkcyklar. Jag har ju för mig att det var två. Sen i förhör fick jag höra att det var tre. Så jag följer mig ut. Vi hämtar dem. Vi tar in dem. Och då säger Omran att ja, ni får inte ställa dem i lägenheten. De får stå utanför på baksidan. Och ja, vi ställde dem på baksidan. Vi gick in i lägenheten. Jag var där ungefär en halvtimme. Sen åkte jag till min lillebror. Och var där. Med han och hans kompis och hans syster. Så vi var ju där och drack. Hela kvällen. Tills dagen efter. Då jag anlände till min lägenhet på morgonen. Då det hade hänt en incident. Mellan mig och min lillebrors kompis syster. Så jag anlände på morgonen och ville... Ja, pratade med Omran då jag var upprörd och mådde inte så bra. Så jag kom in där. Han mötte upp mig. Vi gick till tunnelbanan och sen åkte jag hem. Och la mig och sov. Så det är det. Åklagaren. Tack. Ja, jag tänker jag kommer ställa en hel del frågor till dig, Angelina. De blir delvis lite annorlunda eftersom du ju inte har varit så mycket i lägenheten. Du nämnde att du träffade på Douglas och Omran vet vi att ni är ett par. Någon av de andra killarna, träffade du någon av dem? Nej, känner inte dem. Aldrig träffat förut? Nej. Nej. Och om vi håller oss lite till Omran då. Vad har ni för relation du och Omran? Ja, vi är tillsammans. Vi har två barn tillsammans. Ja. Lever ni ihop? Det var lite till och från. Mm. Men vi har alltid varit tillsammans, har vi. Mm. Men det har varit lite upp och ner när det har varit kring barnen och allt. Mm. Men om man tänker då i somras innan, för nu har ju Omran varit i häktet ganska länge, men sommaren 2023, hur var det då mellan er? Jag tyckte det var bra. Mm. Vi hade en bra relation. Mm. Levde ni ihop? Nej, inte då. Alltså, jag bodde ju hemma hos min mamma. Mm. Och han bodde i Husby. Mm. Hos, ja, men en vän typ. Mm. Hade han något stadigt bra boende eller? Han bodde där på heltid. Han bodde där på heltid? Ja. Ja. Okej. Och det... ni tänkte er en framtid helt enkelt? Mm. Mm. Du... En annan person som du redan har nämnt, och det är Kimberly. Mm. Berätta lite hur du känner henne. Vi känner varandra sedan 7 år tillbaka, då vi gick i samma skola i Sickla. Mm. Vi har alltid varit bra vänner. Mm. Vi hängde ju mycket i skolan, sen så ja, men blev det att jag bytte skola och då hade vi inte så jättemycket kontakt. Och sen fick vi upp kontakten igen. Och sen ja, hängde vi nästan typ varje dag. Mm. Mm. Goda vänner helt enkelt. Mm. Du säger ni hänger. Vad gör ni liksom? Nej, men allt möjligt. Hon har varit hemma hos mig några gånger. Vi har varit ute, ätit. Mm. Hittat på saker, bubblad, bio, allt möjligt. Mm.
gemensamma intressen? Alltså, nej, men inget speciellt. Nej. Nej. Umgås ni i samma kompisgäng? Nej, det gör vi inte. Jag har mina vänner och hon har sina vänner. Mm-hmm. När du och Kimberly träffas, är Omran med då, eller? Ja, men han har varit med ibland. Ja, med ibland. Mm. Hur funkar han och Kimberly? Nej, men de funkar ju bra. Mm. Ja. Alvin är ju en kille som också har nämnts här i målet en del. Mm. Är det någon du har träffat på förut? Nej, jag känner inte den här killen. Nej. Jag har aldrig träffat han. Jag vet bara att det är Kimberlys kille. Mm. Och hon, som jag förstår det, hon ringer dig och ber att få låna din lägenhet. Mm. Vilken dag är det hon ringer? Den 14. Ah, ja, det är samma dag alltså. Mm. Och vad bestämmer ni egentligen då när hon ringer och frågar? Nej, men ingenting. Hon frågade mest om hennes två vänner kunde få låna min lägenhet. Mm. Eftersom att jag inte är i min lägenhet så mycket då jag håller på att fixa. Mm. Inför att jag skulle få barnen tillbaka. Mm. Så har jag inte befunnit mig i lägenheten så mycket. Jag har väl varit med mest där för att fixa till lägenheten. Och göra det hemträdet tills barnen kommer. Mm. Ja. Skulle hon betala någon ersättning för det? Nej, det var ingenting vi pratade om. Inget alls? Nej. Men det var du och hon som gjorde upp det här hyreskontraktet, om man säger så. Mm. Det var inte Omran, utan Nej. Det var du och hon. Mm. Har du fått någon ersättning? Nej. Du vet att det finns uppgifter i målet som säger att du skulle ha fått hälften. Ja, jag vet. Jag har sett konversationer. Ja. Där jag och Omran har pratat om pengar. Ja. Men jag har ingen minne av att vi har... Nej. Skrivit de här konversationerna då under den här kvällen då jag var väldigt onykter och full. Mm. Så jag kommer inte ihåg någonting av det här tyvärr. Och det är ju inte bara konversationer, utan det är ju även så att Omran har ju förhör sagt att du har fått hälften av pengarna. Ja, jag har läst det i hans förhör också, men jag vet ingenting om de pengar. Nej, antingen hade du ju pengar också, hade du inte fått några pengar. Hade du fått några pengar? Nej. Nej. Så du har helt enkelt Omran fått det om bakfoten? Ja, om det, ja, någonting sånt då. Mm. Okej. Okay. Och uthyrningen här då. Du kommer överens med Kimberly. Det är två kompisar, inget konstigt. Var det kompisar du hade träffat en gång förut? Nej. Nej. Hon sa att det var två bra vänner till henne. Två bra vänner till henne. Fick du någon information varför de ville... Bara att... Hon sa att de hade ingenstans att sova. Ingenstans och de ville bara ha någonstans att sova. Okej. Okay. Mm. Vad ger du Omran för information om det här? Så jag ringer ju, han är ju på jobbet. Ja. Och jag berättade bara att Kimberly hade ringt mig och frågat om hennes två vänner kunde få låna min lägenhet. Och jag frågade bara han skulle kunna vara... I lägenheten. Då jag är fortfarande orolig över min lägenhet. Jag har precis fått den. Så jag frågade bara om han kunde vara där. Och han sa absolut. Mm. Och sen, ja. Vi möttes. Jag hoppade på hans tunnelbana. Och så åkte vi till Vårberg. Men du har inte sagt till honom någonting om att det ska betalas 5000 kronor? Eller nej. Så? Nej. Och det enda du har sagt är att det är två... Kimberlys två vänner och de behöver någonstans att sova. Ja. Okej. Okay. Vet du om... jag ska fråga fel. Jag ska fråga så här. Sen sa du att det är du som ringer Kimberly igen vid 17:30 eller något sånt där. Eller? Ja. Ja. För att vi hade inte bestämt en tid. Så hon bara ring mig när du är klar och kan. Ja. Ja. Så det är hela tiden du som har kontakter med Kimberly? Alltså vi ringer väl lite varandra. Mm. Men jag har minne av att jag ringde henne och sa... Men jag tänker, det är inte Omran som ringer Kimberly, utan det är du som ringer Kimberly. Mm. Okej, okay. Då fattar jag. Och sen så åker ni ner med tunnelbanan och åker ner till Vårberg där. Okej. Okay. Jag tänker så här då. Jag hör ju vad du säger, att du var rädd om lägenheten och så. Men om du litar på Kimberly, varför ska Omran bo med de här personerna? Det var ingenting jag tänkte på då. Utan jag frågade bara Omran om han kunde vara där.
Men är det inte... Jag hade själv varit där. Om det hade varit två tjejkompisar så hade jag ju varit där själv. Ja. Men nu är det hennes två killkompisar. Och jag känner ju mig inte 100% bekväm med att om jag skulle vara där själv. Nej. Så därför frågade jag Omran om han kunde vara där. Men det kan jag väl tänka mig. Men... Eller egentligen, om det är någon du litar på, vad skulle hända, tänker du, om du hade varit där? Nej, jag vet inte. Nej. Men återigen, om du litar på... Det här är en god vän till dig. Du har umgåtts med henne i många år. Hon frågar om du kan låna ut din lägenhet. Vad är det som gör att Omran ska bo där också då? Det vet jag, jag frågade bara han. Nej, ja, men jag frågade dig. Vad är det som... För det är väl du som ber Omran att han ska bo där? Ja, bara där under kvällen. Ja. Ja. Varför? Jag vet inte vad jag ska svara på det. Nej, okej. Okay. Kimberly, vet du vad hon gör idag? Nej, jag har ingen kontakt med henne efter det här. Efter det som hände. Nej. Jag vet vad hon gör. Hon sitter i häkte misstänkt för flera fall av grovt narkotikabrott. Mm-hmm. Var det någonting som var aktuellt under tiden ni umgicks att droga? Nej, verkligen inte. Droghantering? Nej, ingenting. Aldrig? Nej. Ni snackar aldrig droger? Mm-mm, nej. Använder det inte ihop? Nej. Aldrig någonsin? Nej. Pratade du med henne efter den här händelsen? Nej. Inte? Nej. Du ringer inte upp henne och frågar var... Alltså där på plats... Mm. Efter allting hände, min telefon blev ju tagen. Hur ska jag prata med henne? Jag hade ingen kontakt med henne. Tänker du kanske vet var hon bor eller så? Vart hon bor? Det är lite suddigt. Jag vet inte exakt vart hon bor. Men ni känner varandra sedan 7 år. Ni har varit hemma hos varandra. Jag har aldrig varit hemma hos henne. Du har aldrig varit hemma hos henne? Nej. Okej. Okay. Hon har varit hemma hos mig. Mm. Och har ni varandras kontaktuppgifter på sociala medier? Ja, jag har haft henne på Insta, på Snapchat. Kontaktar du henne? Du behöver ju inte ha din egen telefon för att kontakta henne på Snapchat, menar jag. Ja, efter om jag kontaktar henne? Nej, jag har inte kontaktat henne. Varför inte? Du måste vara skitförbannad på henne. Ja, men skulle jag ta kontakt med henne så... Jag vet inte vad jag skulle göra. Jag är besviken efter det hon gjorde mot mig. Hon måste ju ha lurat mig på något sätt. Och jag känner att jag inte vill ha henne i min omgivning, tyvärr. Okej. Okay. Alvin, vad vet du om honom? Ingenting. Inget alls? Nej. Aldrig träffat? Nej. Vad var hans roll i det här? Det vet inte jag. Jo, men alltså, på något sätt kommer han ju in i det här. Hur kommer han in i det? Alltså, det är ju Kimberly jag har pratat med. Ja. Men han ringde ju mig också den här dagen. Efter vi hade mött upp Douglas. Mm. Och då ringde han till min telefon. Men då var det Omran som svarade. Och han sa att han ringde inte till min tjej utan du får prata med mig om det är någonting. Mm. Och sen efter det så pratade inte jag med han. Jag vet inte om jag skickade Omrans nummer till Hallon. Till han eller om det var hans nummer jag skickade till Omran. Men jag skickade i alla fall ett nummer. Ja. Det vet jag. Ja, du gjorde ju det. Och det är därför jag undrar. Om du inte vet vad han har med detta att göra. Vad är det som gör att du skickar hans nummer till Omran? För att han ringde ju mig. Och då sa ju Omran att prata inte med min tjej. Du får ta det med mig. Så jag pratade ju inte med han. Det var ju Omran och Alvin som hade kontakt med varandra. Okej, nu bara så att det kan vara att jag inte hänger med, så att jag ber jag om ursäkt, men om jag fattade rätt, du har kontakten bara med Kimberly. Mm. Och sen så blir du uppringd av Alvin, är det så jag ska förstå dig? Mm. Och det händer när ni har kommit till lägenheten och har träffat Douglas. Mm. Okej. Och vad säger Alvin till dig? Jag hinner inte prata någonting med han. För om han frågade vem är det som ringer dig. Och jag sa att jag antar väl att det är Alvin. Och han sa, ja men då, jag vill prata med han. Så jag hinner inte prata någonting med Alvin. Varför antog du att det var Alvin? För att han sa ju det i telefonen. Jaha. Varför vill inte Omran att du...
att du skulle prata med Albin? Jag vet inte. Du har ingen aning? Nej. Okej. Och vet du någonting vad de snackade om, du, Albin och Omran? Nej, jag lyssnade inte. Nej? Okej. Då förstår jag. Jag ska bara kolla en grej här. Ska vi se. Kommer du ihåg när det var du lämnade lägenheten? Runt 7 någonstans där. När är det du lämnar Omrans det här telefonnumret? Jag vet inte. Det är så länge sedan, jag kommer inte ihåg exakt tid. Nej. Men var det före eller efter du lämnade lägenheten? Det var när jag väl var där. När du väl var där? Ja. Okej. Ja. Jag förstår. Så han ringer till dig och Omran tar över samtalet. Mm. Och sen så vill Omran ha Albins telefonnummer. Eller han sa om det är något så får du prata med mig om det. Okej, men då fattar jag. Du, jag tänkte så här att jag skulle prata med dig lite om ekonomi. Och det var din ekonomi jag tänkte prata med dig lite om. Hur skulle du själv beskriva din ekonomi? Jag skulle beskriva min ekonomi som att den är bra. Mm. Jag har ju jobbat under hela den här tiden. Sen 1 år och 2 månader tillbaka. Så har jag jobbat på jobbtorget i Globen. Så det är en tidsbegränsad anställning mellan 6 månader upp till 1 år. Och där jobbade jag i 1 år och typ 2 månader. Vi har ju kollat det som heter finansiell analys. Som det heter. Och då tittar vi på från 1 januari 2022 till mitten av 2023. Och då hade du en månadsinkomst efter skatt på ungefär 13 000. Kan det stämma ungefär som du kände? Alltså jag fick ju ut lite olika vissa månader. Alltså mellan 13 och 19. Men det som sticker ut sen och som är ovanligt, och det nämnde jag ju redan på sakframställningen då, att det är att du har ju en stor mängd swishbetalningar. Kan du berätta lite vad det handlar om? Det här Swedbank-kontot har inte jag använt, utan Omran har använt det för att få in vår sons föräldrapenning på. Så han använde den ett tag då inte han hade någon bank. Och sen folk har hjälpt han skicka pengar om han behöver. Så det har varit så. Mer har inte jag frågat om det liksom. Så det är det så under hela den här perioden att det är Omran som disponerar ditt konto där det inte är du själv? Alltså jag hade ju Nordea innan. Sen blev jag av med den banken. Och jag ansökte om Swedbank och ICA-banken. Och jag fick Swedbank innan, så jag använde Swedbank ett litet tag. Tills jag fick min ICA-banken. Och sen har bara min Swedbank varit där. Och jag har använt ICA-banken. Men sen så har Omran använt min Swedbank och inte han hade en bank. Så det är han som sköter, som har, om man hittar transaktioner på Swedbank-kontot så är det han och inte du. Tänkte höra med dig då. Så här. Det är ju, som jag sa, massor av både in- och utbetalningar, framförallt inbetalningar. Om jag frågar, om du skulle bara gissa vilka 3 personer som har betalat mest in på det kontot, vilka skulle du våga gissa? Jag tror det är någon tjej som heter Susanne. Finns det? Nej. Inte? Ja, det finns en tjej som heter Susanne, men det finns de som betalar störst summor och flest gånger. Det är Omran. Det är Helena Förberg. Det är din mamma, va? Och sen är det ett konto till från Omran. Och sen är det Johan Lars Wallin. Ja, det är min pappa. Ja. Alltså jag får ju intrycket av
Och jag ska säga att det är tingsrätten, jag ber om skulle hända där, men jag är i den finansiella analysen, sidan 47. När jag läser upp det här, då får jag ju intrycket av att det är du som är mottagare, inte Omran. För det är ju Omran och din mamma och din pappa som betalar pengarna. Absolut, jag har ju haft, alltså grejen, jag har ju haft Swish på mitt Swedbankkonto och inte mitt ICA-bankkonto. Ja. Har jag behövt pengar från min mamma, då har hon swishat. Eller från min pappa, då har han också swishat. Mm. Ja, så det ser, men sen, varför Omran, det vet inte jag. För att jag har inte använt mitt Swedbankkonto, då jag har ICA-banken. Mm. Men om du ska ha pengar av dem, då swishar de ändå till det kontot du inte använder. Ja, för att jag och Omran, vi var ju med varandra. Vi har en gemensam ekonomi helt enkelt, du och Omran. Mm. Ja. Och om ni då har en gemensam ekonomi, vilket jag förstår, då undrar jag, då har ju du sett vad det kommer för pengar så in på kontot. Har du några tankar om en stor mängd inbetalningar på 400 kronor och 500 kronor styck? Jämna summor sådär. Har du någon tanke om vad det handlar om? Vänner som hjälper han. Som hjälper han? Ja. Jag påstår att det här sättet, det ser man relativt ofta i narkotikahandel. Att man får in pengar, jämna summor från privatpersoner. Har du någon kommentar till det? Nej. Har ni sysslat med narkotikahandel, du och Omran? Nej, verkligen inte. Mm. Förlåt mig avbryter, men jag börjar anse att det här bara tippa över det jag kallar för, som kallas för chikanerande frågor. Jag vet bara. Ja, det gör. Jag förstår tankeställningen, men jag kommer till en poäng. Jag kan avsluta frågeställningarna där. Det kommer en poäng, nämligen att jag har en uppfattning att det här handlar om att man... Kimberly är i narkotikasammanhang. Jag påstår att det är även Angelina och Omran. Och att det har bäring på varför de landat i det här. Mm. Ja. Du, kontantuttagen, är det du som har gjort dem? Nej, alltså någon gång kanske. Någon gång, mm. Har du betalkort? Betalkort? Ja, alltså kreditkort. Ja, till min ICA-banken. Ja. Och under perioden så tas det ut sammanlagt 115 000 i kontanter. Är det du eller är det Omran? Nej, jag vet ingenting om det. Ingenting? Nej. Nej? Spelar du? Spelar? Mm. Nej, det gör jag inte. Du tänker kasino och sånt? Mm. Nej. Spelar Omran? Ja, det var ett litet tag som han spelade. Det finns spel man, på det Swedbank-kontot som spelat för 40 000 ungefär. Mm. Men det är Omran då? Ja, ja, han har spelat. Jag förstår. Det var ekonomi... Lägenheten, ja. Du berättade ju att du var orolig för lägenheten och du ville gärna, alltså det skulle inte hända någonting med den. Mm. När hade du fått lägenheten? Det var väl månaden innan, 26 tror jag det var. Mm. Ja, jag hade ju bara haft lägenheten i 2 veckor. Mm. Typ. Och du berättade att du tänkte dig en framtid med barn och med Omran. Mm. Så ni skulle bo i den gemensamt, eller? Mm. Vilka hade nyckel till lägenheten? Jag hade nyckel och mamma hade nyckel. Sen hade jag en extra reservnyckel som Omran hade. Varför hade inte Omran nyckel? Omran hade ju reservnyckel. Mm. Fick han låna den av dig vid vissa tillfällen eller hade han alltid en nyckel? Nej, såklart. När han skulle vara i lägenheten så fick han ju ha den. Eller ibland sov han ju hemma och då hade han ju inte nyckeln. Då lämnade han den till mig. Och sen om det var att han skulle till lägenheten, jag gav han och ja, så. Mm. Så men, han hade inte alltid nyckeln på sig. Nej. Och vad är det som gör det? Varför har han inte varsin nyckel bara helt enkelt? Det är väl bra att ha en reservnyckel ifall man tappar någon nyckel. Ja, men jag tänker, om ni ska bo ihop, varför har ni inte varsin nyckel, undrar jag. Vi bodde inte där och då tillsammans. Nej.
Nej, jag bodde hemma hos min mamma då. Litar du inte på Omran? Jag glömde inte på Omran. Okej. Sen så berättade du att ni kom ju... Nu kom vi in lite till vad som händer i lägenheten. Och det lilla som du är där då. Ni kommer dit och som jag förstår så träffar ni Douglas. Mm. Presenterar ni för varandra? Jag sa bara hej. Varför? Ni småpratade ingenting? Nej, inte så mycket. Nej, det var Omran och Douglas som pratade. Mm. Vad pratade de om, hörde du? Jag vet inte. Ingen aning? Nej. Nej. Frågar du någonting? Frågar du Douglas någonting om vem han var eller varför han skulle bo i lägenheten eller så? Ja, men jag sa vad skulle det här eller vad så typ så här, ja, vad ska du sova här? Så han bara, ja, men jag ska sova här. Så det var ingenting mer med det. Nej. Ja. Och hur länge skulle han sova där, var det? Bara en natt. Bara en natt. Ja. Vet du vad som skulle hända med de här som inte annanstans att sova sen? Ja. Nej, de är hem eller någon annanstans antar jag väl. Ja. Pratade du någonting om hur han kände Kimberly? Nej, som sagt, jag var inte där så länge. Det var Omran och Douglas som pratade med varandra. Jag pratade inte så mycket med Douglas. För jag tänker, när man träffas så kanske man utbyter lite artighetsfraser, men det gjorde ni inte. Nej. Nej. Och då förstår jag att du ställer inga frågor till honom varför han behövde den här lägenheten. Nej. Nej. Vad får du för intryck av honom? En väldigt snäll kille. Mm. Han såg jättesnäll ut, så jag tänkte väl inte vara med på det. Nej. Får du en tanke att det, ja, det känns som någon som ingår i Kimberlys vänkrets? Ja. Mm. Känns han som, du är nästan inne på det, men känns han som någon farlig eller kriminell kille? Verkligen inte, nej. Och kanske igen då med risk för upprepning. Varför måste Omran bo med den här snälla killen? Kan inte han få låna lägenheten själv? Som sagt, det tänkte jag inte på där och då. Nej. När får du reda på att de är tre som ska bo i lägenheten? Alltså det är det här som är lite suddigt. Mm. Jag vet inte när jag får reda på att de är tre. Nej. Nej. Fick du reda på det av Douglas? Nej. Nej. Du berättade att det kommer sparkcyklar. Mm. Hur många sparkcyklar kommer det? Alltså i förhör så har jag för mig att jag har sagt två, för det var det jag kommer ihåg. Men sen så sa de tre. Mm. Och jag har sett på videon att det är tre också. Så ja. Men du fick ingen tanke att de kanske är tre som ska bo där? Alltså som jag sa, jag hade ju för mig att det var två. Okej. Okay. Ja. Sen tänker jag så här då att sen lämnar ju du, förstår jag. Vad får du för information från Omran sen om lägenheten? Under alltså jag minns att vi pratade en gång. Han frågade vad jag gjorde. Ja. Och då sa jag att jag var hos min bror. Mm. Frågade hur det går. Han sa att det går jättebra. Vi sitter och spelar. Ingenting mer med det. Nej. Sen är det väldigt suddigt den här kvällen. Väldigt suddigt. Ja. Han, du kommer inte ihåg någonting han berättar för dig egentligen? Nej, verkligen inte. Ingenting. Jag har inte minnat att jag pratade med Kimberly som jag har sett på den här samtalet. Jag kommer inte ihåg någonting. Nej. För det är ju som du är inne på att du pratar ju rätt mycket med Kimberly. Mm. I den här chatthistoriken, eller den här historiken vi kontaktade er emellan. Så eller jag ska fråga så här, när är det blir suddigt? När är det du blir så full så att du inte minns längre? Alltså direkt när jag kommer till min bror så började vi ju dricka. Mm. Och vi drack ju hela kvällen fram till morgonen. Så det blev ju en hel del alkohol. Mm, ja. Och redan suddigt när jag kom för att man började direkt pang. Så, var direkt då? Ja, ja, så det är väldigt suddigt direkt. Så om, jag berättade att du har ungefär 30 kontakter med Kimberly innan klockan 12. Vad handlar det om? Nej, jag vet inte. Ingen aning? Nej. Kan det handla om vad som händer i lägenheten? Nej. Men hur vet du det? Men för att hade jag vetat vad som hade hänt i lägenheten så hade jag väl ju själv agerat.
Ja, men då undrar jag, vad handlar då kontakten om? Ja, men det, jag vet inte. Vanliga grejer, vad gör du? Vanliga grejer bara? Ja. Ja. Okej. Okay. Frågar hon någonting om hur det går med uthyrningen? Det är ju ändå hon som, eller utlåningen ska jag säga, för att ni har ju inga pengar, sa du. Nej, ingenting som jag har någon min av. Nej. Alvin, han ringer dig också vid 19.30. Kommer du ihåg vad det handlar om? Nej. Då har du inte ens kommit till din brorsa. Ja, men jag vet inte vad jag och Alvin pratade om. Nej. Det är efter det att du har skickat Alvins telefonnummer till Omran. Efter det så ringer han dig. Ja, jag vet inte varför han ringer mig. Nej. Vad handlar dina och Omrans kontakter om under natten? Alltså jag och Omran, vi pratar väldigt mycket varje dag. Ja. Så han blir extra orolig när jag typ ska dricka. Och då är det att han ringer ganska ofta för att kolla hur jag mår, vad jag gör. Mm. Så det är väldigt normalt att jag och Omran pratar så här mycket. Men hur blir du då? Vill du ha lika, ringer du lite till honom lika mycket eller? Ja, men jag ringer till han ibland också. Ja. Har jag ju sett att jag, vi ringer ju till varandra hela tiden. Ja, för under natten, precis som du är inne på, så är det ju, det är ungefär 50 kontakter. Mm. Och det är ungefär 25 i vardera riktningen. Mm. Så jag undrar, vad pratar ni om någonting? Jag vet inte. Men det är väl det vanliga. Och jag saknar dig, älskar dig, hur mår du, vad gör du? Ja. Ja, lite så tänker jag. Vad gör du? Hur går det i lägenheten? Vad får du för svar? Som sagt, jag har ingen minne. Nej. Sen, jag har ju påstått att jag tycker, jag vill inte hålla med, men att man kan se att ni har liksom kontakter växelvis. Alltså du, Omran, Angelin, du, Omran, Kimberly och Alvin, att det liksom snurrar runt där lite grann. Att ni kort efter att ni har den ena haft kontakt med varann så ringer ni vidare och så håller det på så här. Mm. Har du något minne av det? Nej. Ingen minne av att du får reda på saker som gör att du vill kontakta Angelina eller, ursäkta, Kimberly eller Alvin? Nej. Nej. Jag tänker, jag tittar i bevisbilagan här nu då, sidan 685. Och då är det, jag ställer frågorna ändå, även om jag förstår att du kanske inte minns, men jag vill ändå ställa dem. Så två sekunder bara så att vi får fram den så vi ser den. Jag tänkte be tingsrätten kanske till och med slå fram den på skärmen. Så. Då ska jag börja gå lite neråt. Här, om man tittar lite i, när vi är här, då är klockan 21.17. Då hör du av dig till, först ska jag säga, Omran har ju ringt innan. Men 21.17 så är det något kort till Omran. Men sen så ringer du till Kimberly 21.18. Omran ringer till dig 21.19 och du ringer till Omran 21.19. Och det här är ju kanske inte så konstigt. Men jag tänkte fråga dig om det här. Det är ju att Omran har ju några minuter innan samtalet ni har, innan du och Kimberly pratar med varann och sen du och Omran, så har han skickat ett ganska arga sms till Alvin. Det gör han 21.12. Det framgår inte i din telefonlista, men det är ungefär 21.12. Är det någonting som ni pratar om? Nej. Ingenting? Nej. Ingenting. Är du säker på det? Ja. Mm. Jag frågar ju därför att du har ju bett Omran hålla koll på din lägenhet. Och att det är viktigt för dig. Mm. Och ni lever i ett förhållande. Och han är där och det händer.
någonting har gjort honom upprörd så han skriver till Alvin. Men han berättar ingenting för dig? Nej. Nej. Och om man går lite uppåt igen då. Och det är egentligen samma tankesätt som vi kommer till här nu då. Då är vi 22.43 är klockan. Mm. Då är det ett besvarat samtal. Och sen ringer du tillbaka till honom 22.45. Det här är vad man kan se i din telefon. Ja. Men om man går till Omrans lister, och det är på sidan 648. Sorry, 648. 648, ja. Mm. Eller, ja, här är vi, ja. Då kan man se så här att här är ett samtal till Angelina Wallin. Och det var ju, han har ju 2 timmar minus där, så att det står 2043, men det är ju 2243. En minut och sex sekunder. Men det som är lite udda, som jag tycker då, det är att här ser man att under ert samtal så ringer, eller kommer det ett nytt samtal. Och det är ju det som gör att ert samtal avslutas. Det samtalet kommer från Alvin. Så då bryter alltså Omran bryter samtalet med dig för att ta emot ett samtal från Alvin. Och sen så fort det samtalet är slut så ringer han till dig, du svarar inte. Men sen ringer du tillbaka bara sekunder efteråt. Och nu, det blir en väldigt lång fråga, jag förstår det. Men att jag lyfter upp det här, det är därför att det här är alltså 8 minuter eller något sånt där efter det att 2 maskerade killar har varit ute och åkt omkring på elsparkcyklar och kommit tillbaka till lägenheten. Då, jag frågar igen. Berättar inte Omran någonting om detta för dig? Nej, ingenting. Det är du helt säker ja. På? Ja. För att, alltså, ja, du fattar ju varför jag frågar. För jag tänker att det är ju en sån där grej som, det är lite ovanligt ändå, tänker jag. Jag förstår. Hade jag kommit ihåg alla de här så hade jag kunnat prata. Men jag kommer verkligen inte ihåg och därför är det svårt. Det hade varit så mycket enklare om jag kom ihåg allt det här. Nej, men jag fattar. Okej. Jag tänkte fråga dig bara något lite kort om hur du fick reda på att det hade hänt något i lägenheten. Alltså jag fick inte reda på någonting. Jag anlände ju till lägenheten. Ja. Jag och min mamma. Ja. Där runt 4-5. Mm. Så ja, någonstans där. Om jag sa han skulle klippa sig. Mm. Och han sa jag ringer när jag är klar. Så jag tänkte okej. Okay. Och sen det går en timme. Jag testar ringa, han svarar inte. Och Omran brukar svara i sin telefon. Mm. Klockan blir 6, den blir 7, den blir 8. Sen jag och mamma vi går ner till centrum. Och jag säger till mamma, Omran svarar inte. Jag bara, det är lite konstigt. Hon bara, men han kanske har gått hem och lagt sig och vilat eller någonting. Mm. Så, men hon bara, men kom, vi åker till Vårberg. Så när vi kommer så ser vi bara fullt med poliser. Vi tänker inte mer på det. Så vi kommer in, vi ska gå mot lägenheten och då blir jag stoppad. Mm. Och frågar, är det här din lägenhet? Jag säger, ja, vad har hänt? De säger inte så mycket där på plats. Nej. Till mig. Det var ju då jag fattade, någonting har ju hänt. Men jag vet inte vad som har hänt. Och i det läget, när du inte får tag på Omran och du fattar att någonting har hänt. Du ringer inte Kimberly då? Nej. Varför inte? Nej, det var inte den första personen jag tänkte på. Nej, vem tänkte du som första person då? Ja, men Omran, vad har hänt? Varför svarar han inte? Ja, men han svarar ju inte. Och frågade du polisen vad som hade hänt? Jag frågade, de sa att det har någonting med någon människorov att göra. Men det fick jag inte veta. Nej. Hur kändes det då? Jag blev frustrerad, jag blev ledsen, fick ont i magen. Jag tänkte, vad är det som har hänt? Mm. Ja. Men det var... När blev du hörd som första gången i det här målet? Det var där på plats. Det var på plats? Ja. Men där på plats så var jag väldigt upprörd. Mm. Så det blev väldigt stressigt där. Mm. Så jag
alltså mycket minne av just där när vi satt där i bilen. Nej. Men de frågade om min telefon, jag lämnade den och sen gick jag därifrån. Mm. Men frågade de någonting om vad som hade hänt och vad du visste om det här och så? Nej, jag satt i bilen och där och då så sa jag något helt annat. Ja, du gjorde ju det. Ja, jag vet. Vad sa du för något? Och jag har inte minne av vad jag sa, men jag vet att jag sa något helt annat än vad som egentligen hade hänt. Ja. På det första förhöret efter det här, det var då jag berättade. Ja. Ja. För det som är det att, om jag ska, utan att säga exakt vad du sa, så här, du lägger väl väldigt mycket skuld på Omran i ditt första förhör. Är det en rätt uppfattning från min sida? Ja, där och då, ja. Hur kommer det sig? Jag vet inte. Jag tänker, var du inte orolig för Omran istället att han kunde råka illa ut eller något sånt? Alltså där och då vet jag faktiskt inte vad jag tänkte. Alltså där och då, ja, jag vet inte hur jag ska förklara. Jag var väl lite besviken på, jag vet inte vad som har hänt. Varför har inte Omran sagt någonting till mig? Vad har hänt liksom? Mm. Och ja, det var så jag kände där och då. Mm, jag fattar. Sen ja, efter, jag har ju varit sur. Ja. Varför har inte Omran sagt någonting till mig? Hela den här, allt kunde ha blivit så annorlunda vad som egentligen hände. Ja, ja, men jag fattar. Jag tänker också, vi har ju tittat som du vet lite i både din telefon och i Omras telefon och jag har varit inne på det redan. Kommer du ihåg? Nej, jag ska, fel fråga. Jo, så här. Kommer du ihåg om ni diskuterar någonting om pengar, du och Omran? Som sagt, jag kommer inte ihåg någonting. Jag har ju sett efter. Ja. Att vi har pratat om pengar. Ja. Men jag vet inte vad det handlade om. Nej. Eller varför vi pratade om pengar. Nej. Men när du har tittat på det, du kommer inte ihåg det då heller? Nej, ingenting. Det är helt blankt? Ja. Jag ska titta här på ett ögonblick. För att det är ju en konversation, och nu är jag på sidan 813. Och då står det så här från Omran till dig. Jag slår på, tar det så igen så det är lättare. Och då är klockan är 20:44, så det är alltså ganska tidigt på kvällen. Du går redan lös med att köpa mat och sånt till grabbar. Din bror är ärdig, men alla andra... Vad hände här? Så. Nej, tänkte till lite jao. Och sen strax nedanför, några sekunder sen. Dina pengar, dina val. Vad handlar detta om? Där, jag vet inte vad han menar med det han skriver. Så, jag är ju partisk i detta, men jag får ju en tanke om när jag läser detta. Det är att Omran pratar med dig om att han måste köpa mat och sånt till grabbarna. Och han undrar om det är okej. Och sen så säger han, svaret från dig är ju inte kvar. Men sen kommer dina pengar, dina val. Nej, alltså det här han menar tror jag att Omran kan bli sur när jag köper saker till min bror. Mm. Och det står din bror där. Ja. För att det inte är min anledning att sitta
Ja, och ta hand om min bror, köpa saker till han hela tiden. Och där kan Omran bli sur. För att jag är för snäll. Mot mina vänner, köper mat, det de vill ha. Så det här handlar ingenting. Det handlar ingenting om det? Nej. Okej. Okay. Men det var sånt som, det kom upp ändå ungefär en timme efter att du hade, eller 2 timmar efter att du har lämnat lägenheten. Ja, nej men det handlar inte om det. Okej. Okay. Och sen vet vi att det kommer ju lite längre ner också. Ska jag bara rulla lite framåt. Och här är det... meddelande som skickas från dig till Omran. Och det är den 15 klockan 15.02. Försök ta 2500 det ni kom överens över. Har jag ingen minne av det här att jag skrivit där? Nej, för att här är du inte full när du skriver. För klockan är 3 på eftermiddagen. Jag undrar, vad handlar detta om? Jag vet inte. Jag vet inte. Nej. För att 2,5 är ju hälften av 5000. Omran säger ju att han har fått 5000 och att du skulle ha fått 2,5 av det. Är det en slump? Ja, jag vet ingenting om det här, som sagt. Nej. Sen undrar jag, vad är det de har kommit överens om? Jag vet inte. Som sagt, jag kommer inte ihåg att jag skrivit det här. Nej. Och framförallt undrar jag, hur vet du vad de har kommit överens om? Det är fortfarande det, jag vet inte. Du har ingen aning? Nej. Nej. Och sen så skriver du, för att de stannade längre än de skulle, plus att de var 3 stycken och inte 2. Och då undrar jag, hur vet du detta? Vet vad? Hur vet du hur många de är och hur länge de stannar? Ja, som sagt, jag kommer inte ihåg det här fortfarande. Jag påstår att det är helt uppenbart att du vet saker om vad som händer i lägenheten. Och du måste ju ha fått reda på det på något sätt. Hade jag vetat vad som hade pågått i lägenheten så hade väl jag agerat. Det är ändå mina barn jag ska få tillbaka. Jag hade väl aldrig utsett mina barn för en sån här grej. Eller? Jag har ingen aning om hur du resonerat runt dina barn, Annelina. Det är helt omöjligt för mig att veta. Men jag undrar, hur har du fått den här informationen? Ja, jag vet inte. Du vet inte? Nej. Du vet inte om det är från Omran eller om det är från Kimbel eller från Alvin? Nej. Nej. Meddelande. Och då svarar Omran, de skulle droppa 5 lax, sa jag till dem igår, men de sa om de fick stanna kvar tills mot. Och då skriver du så här: skit i 5 lax, 2500 de ska lämna, Jani, prata med Kimmis kille. Kan du förklara lite vad det här handlar om? Men fortfarande, jag kommer inte ihåg att jag har skrivit allt det här. Nej, för jag får ju intrycket av att det är du som berättar för Omran vad han ska göra och inte göra. Kan det vara så? Göra vad då? Ja, skit i 5 lax. Du ska, och så säger du till honom vad han ska göra och vem han ska prata med. Ja, jag vet fortfarande inte alla de här sms'en. Då har jag inga fler frågor. Tack så mycket. Så. Advokat Christian Winslag, varsågod. Tack. Innan jag
under mitt förhör så skulle jag mycket, mycket snabbt bara vilja visa upp samma bild som åklagaren har visat upp. Det är bra. Mm. Det är bara för att vi ska ha en gemensam förståelse för sms-trafik eller ett samtal och sådana saker. Där är sidan 647. För åklagarna har ju... Ska jag rycka min så kanske det blir lättare. Har då framhållit att det var intensiv trafik. Jag vill bara påpeka det att om vi tittar till exempel här från Omran och mellan Omran och Angelina. Det jag har rosa eller orange markerat, då ser man det 000. Alltså det är inga samtal, det är samtalsförsök. Och på vissa står det ej besvarad, ej missat, missat, ej besvarat. Så en stor del, när man då ser de där 50 samtal och liknande. Men tittar man hur många som är nollor, då kan det kanske också vara sms-trafik och liknande. Men det är väldigt mycket bommar helt enkelt. Så, det var bara det jag ville nämna. Jo, nu är det så här. Mina frågor till dig, Angelina. Jag har ju varit med på dina förhör. Jag vet ju massa saker som inte tingsrätten vet om. Och det är väldigt viktigt att du lägger upp allting på bordet nu, om man säger så här. Om jag förstod rätt, du träffade Omran när du var 14-15, stämmer det? Mm. Och ni fick barn tämligen omgående. Mm. Hur gamla är de idag? Min dotter är 4 och min son är 2. Ja, och jag vill inte lägga ord i munnen på det, men visst är det så att ni har haft det trassligt? Ja. Du har haft drogproblem många år sedan, inte sant? Ja. Och ni fick helt enkelt barn omhändertagna, stämmer det? Ja. Och du har... Det sa jag sakframställningsvis, men jag ställer frågan igen. Visst är det så att du har lämnat drogtest över ett års tid? Ja, 2 år. 2 år, varje vecka? Ja. Och det har varit helt rent, förstår jag? Ja. Hur fick du den här lägenheten förra året, 26 juli, och av vem? Den här lägenheten, jag hittade den på en annons på Facebook. Där en kille som hade massor med lägenheter just där hyrde ut. Och det var så jag fick lägenheter, men ett krav från socialtjänsten var att jag behövde hitta en lägenhet snabbt för att kunna få tillbaka mina barn. Ja, och jag tog ju det bästa jag hittade. Ja, så anledningen till att du frenetiskt har förstått sökte lägenhet och fick den, det var kravet från SOS sida att du skulle få träffa dina barn. Exakt. För du har inte fått träffa dem på mycket lång tid, det är sant? Ja, så vi har ju haft, man får komma en gång i veckan och hälsa på dem. Ja, men du har ju... varit väldigt illa berörd av det här, det vet jag ju om. Ja. Men det är viktigt också att rätten får en förståelse för det här. Så en dum fråga, den här lägenheten, var den viktig för dig? Såklart. Så förstår jag det rätt också, att det var själva kravet, grunden för att du överhuvudtaget skulle få börja träffa dina barn igen? Ja, jag skulle få tillbaka dem på heltid. Ja. Och jag visar också några bilder, sakframställningsvis. Man såg ett rum, det var gungor, det var barnsängar, det var en barnvagn. Mm, det var barnens rum. Det var barnens rum. Och nu har åklagaren ställt frågor om nycklar och sådana saker. Men du har ju ändå berättat tidigare, förstått att du har bott i lägenheten också. Man såg en säng och det fanns ju ett sovrum. Eller? Ja, jag sov där ibland då och då. Ja, ja. Och sov Omran också där då? Ja, vi sov där tillsammans. Ja, okay. Och ibland kunde han sova där själv. Och jag kunde sova hemma. Det var lite olika ibland. Ja, och stämmer att den här lägenheten ligger nära din mammas lägenhet också? Ja. Jag visade ju också en karta. Det var ju från utredningen då, hur du hade rört dig den dagen. Mm. Kommer du ihåg det? Mm. Och det stod ju också, vilket jag läste högt, att detta stämmer väl överens med dina egna uppgifter. Inte sant? Mm. Så fredagen den 14, kan du berätta liksom, när du minns, vad gjorde du då för någonting? Jag vaknade. Jag åkte till jobbet. Jag slutade ungefär vid 2. Sen åkte jag till Vårberg. Till lägenheten? Ja, till min lägenhet. Fixade lite mat. Städade lite. Fixade lite i barnens rum som jag alltid gör. Ingenting mer med det. Därifrån åker jag hem till min mamma. Ja. Och du har redan berört relationen med Kimberly. Eller Kimmis som hon kallas i de här konversationerna. Mm. Har jag förstått att ni var väldigt tajta? Ja. Och när du kommer och får se, det står en hel piketpatrull och det larm, de har avgränsat allting.
Vad kände du då när du kommer förstå, liksom, du förstår vad som har hänt i lägenheten? Alltså, det är mycket tankar som kommer där och då, men jag blir bara allmänt sur, ledsen. Jag förstår inte vad som har hänt. Ja. Jag blir bara sur på allt och alla. Ja. Och vad tänkte du om barnen då? Jag tänkte att allting är förstört nu. Jag kommer aldrig få dem tillbaka efter det här. Så den händelsen var, den har, ja, var den katastrof? Ja, den har förstört mycket idag. Kan det också vara därför att eftersom, för du har än idag inte fått tillbaka barnen, inte sant? Exakt, för att det här är en stor grej som socialtjänsten påpekar på. Ja, så socialtjänstens reaktion då på när det här liksom då blev känt eller utrett, när det gått några dagar. Vad sa de till dig? Att de ska familjehemsplaceras. Det är det. Jag får inte dem tillbaka alls. Inte i det här läget. Är det en av anledningarna att du inte är speciellt sugen på att prata med Kimberly? Ja, hon har förstört hela mitt liv. Och Omran, ni har ju, ni är ett par. Mm. Och jag förstod på det också att han har också bott i lägenheten och sovit i lägen. Mm. Du har tidigare kommenterat i alla fall i något av förhören att anledningen till att ni ringer ganska mycket, speciellt när du är ute på fest, är han omtänksam? Såklart, alltid. Han bryr sig väldigt mycket om mig. Ja. Ja. Och det här med att om andra killar då, vad tycker han om det? Nej, det gillar han. Alltså, han gillar inte att jag ska prata med andra killar eller så här. Så därför är han alltid överbeskyddande när det gäller sånt. Som till exempel det här med att han sa till Alvin, ring inte till min tjej, du får ta det med mig. Okej. Okay. Ja. Om jag gör ett påstående, kan han lite svartsjuk kanske? Ja. Du har svarat på en del frågor. Jag ska bara titta här med mina anteckningar. Du, jag visade ju en film på... Det var ju en filmsekvens på dig från lördag morgon klockan 06.30. Ja. Man ser att du springer in där ganska exakt 06.33. Mm. Och sen 2 eller 3 minuter senare springer ut därifrån med Omran. Ja. Vad såg du i lägenheten? Vad hann du se någonting i lägenheten? För du var inne 2 eller 3 minuter. Nej, ingenting. Jag kommer till dörren. Jag öppnar dörren och Omran ser att jag står där. Mm. Det första han gör, han kommer snabbt till dörren, han tar på sina tofflor och sin jacka och sen vi går. Mm. Och du har ju berättat lite löst, men förstod jag dig att det var ett bråk med någon person under natten när det var fest? Ja. Ja. Var det därför du ville träffa Omran? Ja, för jag ville ha hans trygghet. Mm. Prata med han. Okej. Okay. Och sen har jag också gjort ett påstående, men vilket tillstånd var det? För man ser att du tar emot det mot både väggarna, dörren och den andra dörren när du ska gå ut. Var du nykter eller var du inte nykter? Nej, jag var verkligen inte nykter. Jag mådde inte alls bra. Sen har åklagaren visat ditt sms som var skickad då 6, 7, 8, vad blir det? 9 timmar senare vid 15. Då förstod jag rätt att efter att ha varit hos Omran, då åker du hem till mamma, va? Ja. Jag sover hela dagen. Dagen efter mådde jag inte alls bra. Jag hade ont i huvudet. Jag kommer inte ens ihåg att jag har pratat med Omran. Ja. Eller pratat med kontakterna med som började vid 15-rycket där. Förstår jag att du var bakfull? Ja. Och sen så säger du, då har ju åklagaren nästa upp, det ni kom överens om. Mm. Har du kommit överens om någonting eller har du uppfattat att Omran har kommit överens om någonting? Jag minns ingenting av det här. Okay. Om man kommer överens om något. Ja. Och den informationen, du har också en diskussion om det var 3 och ej 2. Vart har du fått den informationen från? Jag vet inte. Okay. Jag kommer inte ihåg det här. X4. Jag visade också sakframställningsvis upp sms-konversation mellan Alvin och Omran. Kommer du ihåg det? Ja. Ja. Där skriver ju Omran så här. Det här får du ta med mig. Du tar inte med min tjej. Mm. Kan det vara så att det är de som har diskuterat det här? Ja, det måste väl ha varit så då. Så en liten lös fråga.
Det här är också någonting jag tog upp sakframställningsvis. Det gjorde även åklagaren, sms'en mellan Omran och Alvin. Då skriver ju på sidan 629 till åklagarens bevisning att Omran skriver att det måste se snyggt ut när jag lämnar ifrån med nycklarna. Han verkar ganska nervös. Ja. Och han verkar rätt så förbannad också. Ja, jag tror han är rädd att jag skulle få reda på någonting. Och sen att det verkar som att han gör en slags åtgärd för att köra ut dem. Han skriver att de ska faktiskt laga mat där. Mm. Har du någon teorier om vad det här betyder? Alltså, jag tror Omran har varit rädd för att säga till mig vad som har hänt i lägenheten, för att han visste att jag skulle bli sur. Tror du att Omran ens själv haft koll på det här? Nej. Jag tror inte Omrans advokat, men... Jag tror inte Omran visste någonting heller. Sen kanske jag frågat det, men då får jag be om ursäkt om jag ställt fram samma fråga igen. De har ju hittat DNA på bottensidan av ett vapen. Mm. Och de låg ju utspridda i ditt badrum, inte sant va? Ja. Och om jag förstod Douglas förhör så låg de där väl över 2 timmar och skräpade innan de tog hand om dem. Mm. Så dum fråga kanske, men har du varit i badrummet? Såklart, det är min lägenhet. Jag har väl varit mestadels i badrummet. Man duschar där. Man gör allt möjligt i badrummet. Ja. Ja. Ja, okej, men du har varit där en hel del med andra ord. Ja. Ja. Okej, jag håller där. Tack. Så, då ska vi se advokat Simon Källstrand. Ja, tack. Mm. Precis som advokat Rimslag inte är Omrans advokat så inte jag din, men jag får ändå passa på att fråga, har du varit i badrummet och hanterat något vapen? Nej. Nej. Och hur är Omran när det gäller pengar? Så är han en generös person? Ja, han är jättegenerös. Okej. Han bjuder allt och alla. Bjuder allt och alla? Ja, så fort jag vill ha någonting så köper han det till mig. Är det med mat till exempel? Ja, är jag hungrig så köper han mat till mig. Ja. Han har alltid varit generös när det gäller pengar. Och gäller det bara dig eller händer det att han bjuder andra människor? Nej, men det kan vara mig, min familj, min bror. Mm. Ja, mm. Det är mest oss. Precis, du har ju sagt exakt det här i polisför, eller hur? Och hur är han med utlåning av kläder då? Är det någonting som sker? Ja, han kan låna ut sina kläder. Lånar mycket ut sina kläder till min lillebror då han vill låna Omrans kläder. Är det liksom något ovanligt i bland Omran och hans vänner, vad du vet? Nej. Att man, och vad kan skälet vara att man lånar ut kläder? För att man vill ha varandras kläder. Mm. Ja. Visa upp någonting. Ja, exakt. Ja. Och du har ju hört vad jag har påstått sakframställningsvis gällande klädesplagg och sådär. Jag tänkte bara säga, eller fråga dig, har du någon uppfattning om den här gråa Louis Vuitton-väskan? Vem stämmer? Det är Omrans. Det är Omrans. Ja. Och den här mörkblå luvtröjan med Versace-text här fram, guld. Ja. Vem ser den? Ja, det är Omrans. Ja. Och de här gråa arbetshandskarna? Ja, det är Omrans. Och varför finns de i lägenheten? För att Omran, där han jobbade ju i en second hand-butik och då behövde man ha handskar. Okej. Okay. På sig för att ja, det är möbler, det är allt möjligt du jobbar med där. Ja. De har även använt i samband med inflyttarna har jag förstått. Mm. Stämmer det? Mm. Ja. Den här svarta Adidas t-shirten är det också Omrans. Mm. Ja. Du sa att det här var, som jag förstod det, så du och Omran var på väg att få tillbaka barnen hem till er före den här händelsen. Ja. Och att den här lägenheten, det var ett krav från socialtjänsten att ni skulle ordna den så att barnen hade en fast plats att bo, ungefär. Ja. Väldigt viktig lägenhet, som du sa till advokat Rimslag. Med det beaktande, hade det varit aktuellt för dig att låta någon använda den lägenheten som en så kallad tryckarlägenhet, alltså i brottsligt syfte? Om jag hade... Om du hade vetat om absolut det? Absolut inte, nej, verkligen inte. Och vad tror du Omran? Hur hade han sett på den saken? Han skulle också ha sagt nej. Är barnen viktiga för honom? Klart. Ja. Är han viktig för barnen? Ja. Jag stannar där. Tack så mycket. Advokat Elin Ros nu. Nej, tack. Frågor? Joakim Jansson? Jag har inga frågor. Nej. Jag får ta dem först. Advokat Ahlstedt? Inga frågor. Nej. Ja. Du kanske redan har svarat bara inledningsvis när jag ställde frågan i alla fall. Förstod jag det på dig
på rätt sätt. Att den är, av de som sitter här i rättssalen, förutom din partner Omran, så den enda du har träffat är Douglas på plats? Ja. Inte någon av de andra? Nej. Okej. Okay. Tack. Jag hade någon fråga för ordförande som jag kom på. Angelina, du sa att Omran var väldigt omtänksam och det var ett skäl till att han ringde dig väldigt mycket den här natten. Och det var vanligt när du var på fest så, med killar. Han kanske var lite svartsjuk och så. Och sen förstod jag det som att åklagaren inte riktigt förstod dig när du försökte förklara att det också var ett skäl till varför han skulle vara i lägenheten. Kan du bara förklara det igen? Varför var det så att just Omran var i lägenheten när det var två killar som skulle sova i lägenheten? För att han hade ju inte velat att jag skulle vara där. Nej. För att jag är en tjej, det är två killar. Man är inte... Det är ju inte... Alltså, jag kan förstå Omran, det blir jobbigt för han. Tänk om någonting händer. Så därför ställde han upp och var i lägenheten. Precis, han ställde upp när du bad om det. Mm. Även du, var du också kanske lite obekväm att vara med två killar i din lägenhet? Ja. Ja. Då förstår jag. Tack. Mm.